ska jag läsa för att jag höjer. Är det den stressen? Ja, det är den stressen. Kör knallröst. Det är en månad där väldigt många fastar. Och jag tänker, det handlar ju mycket mer än att bara avstå från mat och dryck och sådana saker. Men om vi blickar tillbaka till det lite, hur minns ni er första match som fastande? Jag minns inte exakt vart eller så, men jag minns att det var ganska jobbigt. Men man klarade av det. Det var inte så att jag inte klarade av det. Men såklart, det var jobbigt. Okay, för mig, det var faktiskt min debut i Allsvenskan mot Malmö. Jag spelade i ÖSK. Okay. Då jag spelade inte så mycket, så det var ändå, det underlättade ändå fasta. Så jag hoppade in den matchen, minns. Och sen det blev bara att du vet, det blev såhär, man tänker i extra sket, du vet, efter att ha fastat. Jag tänker också att du har fått hoppa in, fattar du? Så det blev, det underlättade jag tror mycket, jag tror. För när jag spelade i Sollentuna och jag fastade, då det var mycket svårare. Mm. Så, men den perioden ändå var speciell faktiskt. Mm. Du var inne lite på att det var jobbigt och sådär. Jag tänker det kanske är vissa där ute som tränar och som kämpar med att fasta. Vilka råd och tips hade ni gett i så fall? Alltså jag tror mer på att det är mentalt. Ingen har sagt att det ska vara lätt när man tränar speciellt. Men jag tror det handlar mycket om mentala biten. Är du stark mentalt, då kommer du klara av det. Liksom. Bestämmer du dig för någonting, då klarar du av det. Sitter mycket i huvudet. Såklart det kommer det att du vill dricka vatten och så, men det är liksom en del av det hela. Så nej, det handlar mycket om att vara stark mentalt. Det är så mycket man måste säga. Jag tror det är det första veckan, jag tror oftast blir svårt att anpassa sig. Sen jag tror när det släpper, jag tror det kommer vara mycket enklare. Men jag tror oftast det är alltid första veckan som är svår. När man ändå har så mycket matrutiner och tränar så mycket. Sen så allt blir mycket enklare. Sen det som måste se bara att det sitter bara i huvudet oavsett. Så, typ så, ja. Vad betyder Ramadan för er då? Man känner av att det är en fantastisk månad på många olika sätt. För själen, för liksom kroppen, för hela du och sen hur liksom med släktingar och vänner, alla de som fastar runt omkring, oavsett om du känner personen så bra eller inte, så på något sätt så har man något gemensamt. Så, men ja, det är en fantastisk månad. Mm. Ja, det är exakt som du säger. Det är en hel månad där man får ytterligare en chans att komma närmare Gud, jag tror på ett annat sätt. Och sen, exakt, man får jobba på typ det man brister i, förstår du, om det kanske är bönen, om det är vissa andra grejer. Så jag tror det en månad man uppskattar väldigt mycket som man inte ska ta för givet, skulle jag säga. Mm. Och det här med det mentala som ni båda har varit inne på lite också. Hur, som sagt, Ramadan är ju mer än bara hålla sig borta från mat och dryck och sådana saker. När ni går in i matcher och ni som elitidrottare, hur lyckas ni, det är inte bara under Ramadan allmänt, hur håller ni fokus och hur lyckas ni vara så disciplinerade som ni är? Alltså det är mycket att man bestämmer sig i huvudet. Som sagt, det låter liksom kanske lite klyschigt att säga det hela tiden, men det är faktiskt det mentala. Om du bestämmer dig för någonting, då går du, så kör du all in på det. Men samtidigt, man har gjort det så pass länge på denna nu nivån att som det är en vana, det är en del av det hela. Så när man kliver in, man tänker inte så mycket, utan man lever i nuet. Liksom. Jag tror i år blir ändå första året för mig där det kommer bli den riktiga utmaningen. Jag tror kanske för att Shala får spela kanske mer matcher där jag kanske startar och så. Så jag tror förra året det var underlättat för jag spelade inte så mycket. Det var Helsingborg då. Men då, det var ändå okej. Okay, men det var, jag tror det släppte efter två, tre veckor. Och sen jag lovade, man kommer tillbaka till det, men det sitter bara i huvudet. Jag tror alltså, när man väl förstår innebär av det, hur viktigt det är för en själv och allting. Sen det blir mycket enklare. Mm. Så skulle jag ändå säga också. Vad har ni för rutiner under Ramadan som lite om idrottare, vad är för typ av rutiner ni har? Ja, man går till upp och äter på morgonen. Det är vad jag gör. Det är så smidigt. Längre på natten och sen för att inte få den hackiga sömnen. Liksom. Och sen såklart försöker varje dag gå upp till fajr. Ibland det kan vara svårare än andra dagar, men som sagt,
bestämma sig i huvudet. Men annars så är det inte så mycket liksom. Jag försöker bara, ja, jag äter, men sen på kvällen när man ska äta, att man fyller i med, jag vet, man tänker, jag har fastat en hel dag, då jag kan äta vad jag vill och så. Nej, det är inte så, utan du behöver rätt, få i dig rätt saker för att du ska ha energi till dagen efter. Såklart någon gång, det är klart att du kan ta vad du vill, men det är väldigt viktigt att man får i sig rätt saker. Ja, det är samma där. Jag tror också nu i Malmö, det som är nice att de har rätt förutsättningar för att kunna hjälpa dem med det. Vi har typ en ny fysioterapeut som ser till oss. De vet ju om exakt hur vi kommer göra i Ramadan, så de sätter upp en plan på vad vi ska äta, vad vi kan få i oss, hur mycket näring vi har tappat och allting. Så typ det, och sen själv när man är hemma, jag tror det mest, exakt, du äter, ja, inte mycket direkt, typ äter i någon timme och sen en annan timme, sen du försöker vakna till fajr och äta upp. Sen jag tror typ, sen jag tror när man kommer till träningen och allting, man försöker bara gå igenom det, sen efter det tror man släpper lite mer. Vad har ni för favoritmaträtt under Ramadan? För mig är det en enkel. Banan med ris. Ja, det är också kyckling. Det är sådana här inga kyckling. Banan med ris och kyckling. Det är kyckling i min också. Jag skick den här. Sådana var också. Han bara säger banan med ris. Nej, jag vet. Det är skick det. Nej, jag vet inte exakt vilken. Men det är någon kyckling, kryddat ris och arabiskt. Så... typ någon slags av biryani typ. Okay. De som vet, de vet. Yeah. Men det är så lite starkare mat. Yeah, okay. Men fett gott. Jag förvånar att du inte sa sambos. Det är ändå... Men det är också... Det är också... Det ska vara somalisk sambos. Nej, det ska bli kul när han lagar det till mig. Ska han göra det? Omedelbart, jag ska laga till mig. Det är sjukt.